Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Enbart ston bakom startbilens vingar, lopp 8, 1640 meter. 100 meter kvar till start. Ettan Anastasia Broline öppnar snabbt galopp 5, close to a million. Utvändigt 3, Lulu Webb. Länge ut i banan 7, Melrose Dravé. Samtidigt 3, Lulu Webb, ny ledare. Andra 1, Anastasia Broline. Vi ska se nummer 5, close to a million. Mats är ljus. Tredje på innen, 2, Chicken Quick. 7, Melrose Dravé. Är där i andra spår, 8, Charlotte Bailey i tredje. Ledande 3, Lulu Webb har travat 500 meter. Gör det på tiden 12,5. 8, Charlotte Bailey, nu i andra spår, ger rygg till 7, Melrose Dravé. Fjärde på innen, 10, Gabby Goes to Paris. Tre rytter för 6, Pandora Trott, följs av 9, Brilliant Flash. Som 5 i andra spår, 11, Inface Smart. Avslutar gör 12, Sonja. Där finns även 4, Kixie Rock. 3, Lulu Webb före 1, Anastasia Broline. En bit ner i andra duon, 8, Charlotte Bailey, 7, Melrose Dravé. Kilometern avverkad, tiden 14,7. 3, Lulu Webb, där bakom 1, Anastasia Broline, 3, 8, Charlotte Bailey. Där som 4, 7, Melrose Dravé, en bit ner även 9, Brilliant Flair för sin del, en bit fram till ledande 3, Lulu Webb. 3, Lulu Webb, 1, Anastasia Broline. Nu i andra spår, vi har de här i utgången av svängen på innen 3, Lulu Webb. Här kommer 1, Anastasia Broline, försöker gå i närkamp. 3, Lulu Webb, 1, Anastasia Broline, försöker. Lulu Webb, Anastasia Broline, månnebär bästa farten den sista biten, 1, Anastasia Broline. Resultat lopp 8, V64-4, V42, V31. Här segrade nummer 1, Anastasia Broline och Elias Strandberg. 2, nummer 3, Lulu Webb och 3, nummer 8, Charlotte Bailey. Ordningsföljden 1, 3 och 8. Anastasia Broline är uppförd av Broline International AB, ägs av Per Lindqvist AB och Dan Täckte. Per Lindqvist tränar Elias Strandberg körde till segern. Segertiden 14.04. Hederspris till segrandes säker. Och Per Lindqvist som tränar har sin licens på Rättvikstravet. Elias Strandberg, något av första kusk bakom Anastasia Broline. På väg upp till vinnartribunen. Och inte undra på att du ser nöjd ut, Elias. Nej, det är klart jag måste vara det. Och hon är en vinnare igen, den här damen.
Ja, men precis. Jag har väl inte vunnit så mycket lopp med så, men hon har gått väldigt bra för mig, så det var kul att få sätta dit den idag. Kan du lite storyn om henne? Jag vet ju att du bara kör, men man kan titta här i programraden bland annat att det är blott 3 starter under 2023 och nu är det andra för året. Ja, men precis. Jag vet att hon har haft lite fräschörproblem där, men Per har åtgärdarna och sen har han gjort ett väldigt bra jobb att träna på honom ordentligt nu. Jag vet inte, det vart väl lite fel senast, hon vart lite laddad och sådär. Men idag höll hon sig faktiskt väldigt lugn och man kör honom precis som jag hade tänkt gjort också. Så att det vart ju bra. Och det var det med andra ord? Det berodde ju såklart på vem det var som kom där ute då. Men jag ville släppa till Jorma så att det vart ju perfekt när han kom tempo på det. Jag hade det mesta kvar där i sista sväng så att då, hon sköt till bra när jag styrde på med henne. Verkligen. Så där ur sista sväng så har du god tro på att det ska gå hela vägen? Ja, men det tycker jag. Jag såg att Jorma hade ryktat på sin och fick vara på den lite och hålla den lite vaken då. Och jag vet att hon är väldigt snabb i benen, min häst. Så att, jag var väl ganska så säker på att jag skulle hinna dit i alla fall. Även om det varit lite hårdare i alla fall än vad jag trodde. Hur rullar travlivet på för Elias Strandbergsten? Nej, det har gått supertrögt nu väldigt länge. Så att det var otroligt skönt att få en seger nu. Det kanske vänder? Ja, men det gör det förmodligen. Det brukar det alltid göra. Men det är väl det att man ska hålla i bara och kämpa på, så då vänder det ju till slut. Kämpa på med det och stort grattis till segern. Tack så mycket. Elias Strandberg gav ju Anastasia Broline det bästa av lopp. Per Lindqvist tränar Quite Easy-dottern som segrar här i kvällens 8:e lopp. Det var den fjärde avdelningen på V64. Segrafilering får vi av Anastasia Broline och Elias Strandberg. For the champions.